Ja, för det är ju en hel... Ja, det är en caterpillar. Ja, det är ju en lastare. Ja, wow. Vet ni vad det är för Åh, han har fått en som han kan lasta i med. Va? Lena? Han får ju ha något att lasta i mig. Ja, det var ju ett bra ting. Var det ni som köpte den? Var det? Nej. Oj. Jag var pengar, det kommer inte riktigt försiktigt med mig. Filmar vi? Jajamän. Du får gärna vara med. Det är ju Ada som kommer. Titta, jag vill titta. Jag har dörren med mig. Kan du sådär ut mig? Hur många var det nu då? Ja, det är bara så många har du blivit. Du får vänta till du blir så gammal som pappa. Oj! Ja!
Mycket fota i den här.